Hej och hjärtligt välkomna igen. Börja säga det ofta nu känner jag. Nu ska vi ta och installera WordPress på riktigt. Så nu ska vi se hur det där går till. Steg nummer uno. Vi tar fram en webbläsare och surfar till wordpress.org. Jag kommer att installera den här webbservern, eller förlåt, jag kommer installera WordPress på webbkursservern, så det bör vara ganska bekant för er alla, hoppas jag. Så webbkursservern är den som kommer att berikas med WordPress. WordPress.org, och så klickar jag på Get WordPress. Den där knappen, Download WordPress, och jag laddar ner WordPress. WordPress är en liten fil. Vi klickar här i webbläsaren och får upp att jag har WordPress installerad, eller att jag har laddat ner WordPress. Så där, vi tar fram en liten filbläddrare, och på skrivbordet exempelvis så skulle jag kunna dra WordPress som jag har laddat ner och lagt på skrivbordet. När det där är klart så kan vi stänga av den här zip-filen, och därefter så tänker vi oss WordPress står nedladdat här. Här har vi alla filerna som finns i WordPress. Men först och främst, WordPress är namnet som jag ger den här installationen, kan vi nästan säga. Så antagligen, alltså namnet WordPress är det namn som min sajt kommer att få i URL:en vad det lider. Det här kan man naturligtvis ändra på, men jag tänkte vi tar och ändrar på det där redan nu. Så istället för att ha URL:en webbkurs.ehvse-abcd023- och det är det namnet som jag ändrar på. Vi kan sätta det namnet till något bättre. Exempelvis, vad ska vi ta? Oh, jag gillar inte att hitta på saker. VP-testet, ska vi ta det? Ja, vi kan ta det. Eller kurssajten. Kurssajten får det bli. Kurssajten är ett jättebra namn. Så där, jag har någonting som heter kurssajten nu. Det första jag vill göra är att ladda upp mina filer till webbhotellet. I mitt fall så startar jag igång CyberDuck, och jag ska använda webbhotellet webbkurs EHVSE. Jag har redan gjort en sån här genväg till det där, så jag trycker på alltid och tillåt för att inte behöva få upp den här rutan hela tiden. Så där ser webbkursservern ut, och när jag ska lägga webbfiler på webbkursservern, som ni vet, så behöver man dubbelklicka på public HTML-katalogen. Det är bara i den katalogen jag kan lägga webbfiler. Så jag dubbelklickar på den, och här ser jag saker och ting som jag redan nu har på webbkursservern. Men den ska få lite påfyllning i form av WordPress-site, så jag tar helt enkelt, jag kan ta minska ner fönstret här en aning så att man ser båda två. Jag drar kurssajten och släpper där. Rassel och pling, och WordPress är uppladdat och färdigt. Kan du stänga av den här? Och om jag vill kan jag ta bort katalogen också. Vi ser nu här att kurssajten heter min nya plats där jag ska lägga WordPress. Så, hur kommer jag då till den där? Jag surfar till webbkursservern. Snedsträck till det, min hemkatalog. Jag hittar här någonting som heter kurssajten. Så den trycker jag på. Första frågan, vilket språk vill jag använda? Vi kan väl vara lite äventyrliga och säga det. Nej, det ska jag bara. Vi tar det engelska. Det blir lättast så. Jag vill använda engelskt språk, och vi kommer fram till den här rutan. Välkommen, och du behöver databasnamnet, användarnamn och lösenord till databasen och var databasen finns. Jag kan allt det där, så vi tar och trycker på Let's go. Nu ska jag installera WordPress. Så då får jag några frågor här. Första frågan, vad är namnet på databasen? Eftersom jag gör det här på webbkursservern så är mitt
databasnamn, samma sak som mitt användarnamn, och det är det användarnamnet som du har. ABCD0123 exempelvis har du som användarnamn. Jag har användarnamnet IMCOH, personal har det, så mitt databasnamn är IMCOH. Användarnamnet är samma som mitt databasnamn, så om jag hette IMCOH så heter jag IMCOH på username och på database name. Hoppar över password så länge och jag kommer fram till database host. Vad är alltså den host? Vad är datornamnet som jag ska använda för att installera? Jag kan låta säga dbserver.företag.se om det är sådär. Men i mitt fall så vet jag att databasservern är samma dator som har WordPress, alltså databasen, och WordPress, det vill säga webbservern, är på samma dator, så då blir det localhost. Nästa grej att fylla i är table prefix. Det står någonting här från början, vp-understreck. Jag rekommenderar allt utom det där. Man skulle exempelvis kunna ha namnet på kursen, CMS200 exempelvis. Jag kan lägga till något annat, CMS200 och så lite slumpade tecken. Sådär, exempelvis. Ni kommer aldrig någonsin att behöva tänka på det här igen. Och anledningen till att vi vill ha något annat än vp-understreck har med hackare att göra. Om en hackare kommer åt er sajt och ska gissa ert tabellnamn, vilket kan hända, då vill ni ha något annat än vp-understreck. Så det är bara en säkerhetsgrej. Välj vad som helst, men inte vp-understreck. Sista grejen vi kommer fram till är password. Och anledningen till att jag sparade den här rutan till sist är att det här lösenordet syns av någon outgrundlig anledning i klartext på skärmen när ni skriver det. Så det ni skriver här, det är det som faktiskt händer, det som syns på skärmen. Så jag skriver in mitt lösenord och sen kommer det antagligen att komma en liten ruta eller någonting över det där lösenordet, för jag vill inte sprida det lösenordet. Det vill inte ni heller. Så jag trycker på den där och skriver in lösenordet och sen trycker jag på submit-knappen. All right, Sparky. Nu är vi klara, så vi trycker på knappen, för nu har WordPress fått allt den behöver veta om min databas. Så jag trycker på Run the installation. Och vi kommer fram till den här. Vad vill jag ha för titel på min sida? Läraren testar exempelvis får bli ett bra namn. Username är det användarnamnet som jag ska använda för att logga in i WordPress. Det här är administrator-användaren i WordPress som jag matar in här. Ni kan ta vilket användarnamn ni vill, men ta inte användarnamnet admin. Ta inte användarnamnet root och ni är med. Exempelvis namnet som ni har som inloggningsnamn fungerar strålande. IMCOH får bli ett jättebra användarnamn. Därefter så behöver vi mata in ett password. Och det password som vi skriver här ska vara någonting som ni loggar in med. Exempelvis så skulle vi kunna använda samma password här som vi hade på den förra modellen. Alltså som vi har som användarnamn på systemet. Ni kan välja vad ni vill, men exempelvis kan man ha det på det där sättet. Därefter matar vi in en mailadress. Det här är bara för att bli en kontaktmailadress. Så där kan vi mata in vår riktiga adress. Och sedan så kan vi, om vi vill, klicka i knappen att vi inte vill att sökmotorer ska kunna indexera sidan. Normalt sett om du installerar WordPress så vill du bli hittad, så den där låter vi vara urbockad. Install WordPress. Det tar jättelång tid och där är det klart. Så där, nu kan vi logga in. Så vi trycker på login-knappen. Och användarnamnet IMCOH och lösenordet tar vi och skriver in här. Och nu är vi i en vanlig inloggningsruta. Så nu syns inte lösenordet. Jag trycker login. Klara är vi. Så här ser det ut när vi är klara.
här får jag massa saker, lite hjälp. Hur skriver jag min första bloggpost och så vidare. Gå gärna igenom den här och kika. Jag har sett den här rutan jätteofta, så jag dismissar den där. Nu har vi gjort en installation av WordPress. Nu är WordPress färdigt. Jag ser här lite röda grejer. Jag har uppdateringar. Jag ser även att det är uppdateringar på den där. Det är ett plugin som behöver uppdateras. Gör gärna som mig. Var notoriska på att installera uppdateringar. I det här fallet var det Akismet som behövde uppdatera sig. Så jag trycker Update Plugins. Jag är notorisk på uppdateringar, så jag ser alltid till att installera alla uppdateringar. Vi kan nu trycka här uppe på Läraren testar och Visit site. Och vi får en blick över hur min sajt ser ut just nu. Där är min sajt. Om jag vill kan jag skriva en ny post. Exempelvis Läraren testar. Och ska vi ha lite text. Lite text kommer här. Många G finns det här. Jag kan kopiera upp det där några gånger också. Där får vi lite textmassa och så kan vi publicera det här. Och undrar vi hur det blev så kan vi alltid trycka på Visit site. Och då ser vi att våran första post kom här. Låt oss säga att jag tycker att den här layouten är lite trist. Jag vill byta layout. Jag trycker på Themes. Vilket leder mig till den här rutan. Jag kan då välja de här tre teman installerade från grunden. Om det är något annat tema jag vill ha så trycker jag på Add New. Här finns det massvis med teman. Det finns utvalda teman, populära teman, favoriter, senaste teman och så vidare. Om jag vill kan jag använda mig av en feature filter för att klicka i olika saker. Om jag vill ha en enkolumnstema så klickar jag i den där. Och vill jag ha en tema som har custom header så klickar jag i den där och så vidare. Vi kan väl ta och titta på lite populära teman och hittar Hello Elementor exempelvis, fina grejer, eller Astra. Låt oss säga att jag vill ha Astra. Så jag klickar på install-knappen under Astra. Varpå WordPress sätter igång att ladda ner och installera det temat. Om jag vill kan jag trycka på Activate. Då aktiverar jag temat. Jag ser här under Appearance och Themes att det aktiva temat just nu är Astra. Så utan att ha gjort något med min sajt kan jag gå upp och titta hur min sajt ser ut just nu. På det här sättet har min sajt ändrat utseende till. Om jag vill skulle jag kunna trycka på min sample page för att se hur en page ser ut. Jag kan gå tillbaka till bloggposten Läraren testar och se hur Läraren testar ser ut. Jag kan göra vad jag önskar. Jag har nu en sajt igång och den heter Kurssajten. Här ser vi också vad det spelade för roll, vad jag gav för namn på den här. Studsa tillbaka till dashboarden. Under Appearance och Widgets kan jag se vilka widgetytor som finns här. Jag har till exempel en widgetyta som heter Main Sidebar, en som heter Header och så har jag Footer Bar Section 1, 2. Jag har Footer Widget Area. Så på den här så finns det 4, 5, 6, 7, 8 stycken widgetytor som det här temat har. Om jag vill i min sidebar ha till exempel kategorierna längst upp och därefter meta så kan jag dra och släppa precis som jag önskar här. Om jag vill ha en text-widget så kan jag dra och släppa text-widgeten till där jag vill ha den. I text-widgeten kan jag skriva testing av en text widget exempelvis här och spara det där. Fälla upp den där och nu ser jag att under min main sidebar har jag en widget längst upp som heter testing. Och jag har sorterat om lite grann här, arkiverat kanske jag vill ha där och recent post kanske jag inte vill ha alls. Då tar jag tag i den och släpper den
på sidan här, då försvinner den widgeten. Så på det sättet så kan man dra och släppa widgetar fram och tillbaka. Om jag vill ha någon ny widget i footer area så drar jag min widget upp i footer area. Vi kan väl titta hur sidan ser ut nu. Här ser vi att min text widget landade längst upp. Jag ser att de här sorterades om, allt precis som jag önskade. Meta, vad var det för någonting då? Jo, meta är de sakerna som har med administratören att göra. Man kan logga in under metadelarna. Jag kan logga ut här också. Om jag vill ta mig till Site Admin eller Login som det också kan stå, så klickar jag på den där. Här tar jag mig nu till stället där WordPress ligger och min dashboard. Så på det här sättet så hanterar jag min WordPress-sida. Jag kan göra nya poster, nya pages. Jag kan ta mig till mediafliken för att se vad det finns för media jag har installerat. Jag har alla poster som någonsin har skrivits här. Jag kan lägga till en ny post. Jag kan titta vad jag har för kategorier. Jag kan se vad jag har för taggar. Jag kan klicka på Media Library för att se vilka mediafiler jag har och så vidare. Så på det här sättet gör man för att installera WordPress och få WordPress att leva. Och som ni märkte så var det ingen fruktansvärt svår sak att lösa det där. Så på det sättet gör man för att installera WordPress, skriva en post, byta tema, fixa lite med pluginsen och så vidare. Sedan så är det bara, ja, det finns inga direkt bortre gränser för vad man kan skapa med WordPress. Så det där var en liten intro till hur man gör för att installera WordPress. Hoppas det fastnade. Hej så hejs!